venus de nos pays voisins et d'autres pays. Et toutes ces personnes sont dans le lien d'Azov, ensemble dans Azov. Et Azov, c'est un lien pour beaucoup de capacités. Jag tror att jag måste sluta prata. Je dois arrêter. För att kunna ge tid till de andra också att kunna tala. Pour donner l'occasion aux autres de parler aussi. Och vi ska ju börja med att kalla fram den första talaren. Notre première intervenant. Gärna en kvinna. Et c'est une femme. Eftersom det är kvinnors dag. Det har varit i mars, men nu har vi liksom dragit den nu i maj månad. Nous avons prolongé notre jour de la femme ici à Main. C'est le jour de la femme, c'est pour cela que notre première intervenant. Och den här kvinnan, cette femme som vi ska kalla cette femme que nous allons appeler, hon är en kvinna som verkligen brinner för kvinnors frågor. C'est une femme qui aime beaucoup les questions du problème de femmes. Hon sitter i riksdagen här i Sverige. Elle est dans le parlement suédois ici. I Vänsterpartiet. Dans le parti gauche. Jag vill verkligen, när hon kommer fram, alla ska vi klappa och uppmuntra henne. Nous allons acclamer et l'encourager quand elle vient. Välkommen fram, Jasmin Posio. Nous appelons maman Jasmin Posio. Tusen tack och vilka fina ord. Merci beaucoup de belles paroles. Jag heter Jasmin Posio. Je m'appelle Jasmin Posio. Jag är mamma till 2 barn. Je suis maman de 2 enfants. Jag är riksdagsledamot. Jag är riksdagsledamot. Comme ici à Skrapnek ici. Ligger i Göteborg och vi klassas som ett sånt där utsatt område och vi drabbas också av att våra barn skjuts till döds. La partie est vraiment déclassée, c'est les endroits là où il y a le mort de nos enfants aussi, comme ici à Skrapnek. Men nog om mig som person. Mais ici je veux parler comme personne. Jag tänker berätta lite om mina uppdrag. Jag sitter i utrikesutskottet. Je veux parler de ce que je fais. Je suis dans le département des affaires étrangères. Jag är biståndspolitisk talesperson och ansvarig för feminism. Je suis responsable de planification et le budget de la politique. Si j'ai bien interprété cela. Jag sitter med i riksdagens grupp för mänskliga rättigheter. Je suis dans le parlement, dans le groupe des droits de l'homme. Och jag sitter med i riksdagens grupp för sexuell och reproduktiv hälsa och Aussi rättigheter. dans le groupe des droits sexuels et politiques. Ouais. Jag tänkte att jag börjar lite med hur det ser ut i världen, även om ni redan vet det. Décrire comment ça se passe, comment est-ce que ça se passe là. Och sen till det förtrycket som vi kvinnor utsätts för här i Sverige. Et c'est que nous, les femmes ici en Suède, nous vivons. Vi kan väl börja med USA, detta stora land som kallas för det största demokratin. On peut commencer avec les États-Unis qui s'appelle le grand démocratie. Där finns det endast 25% kvinnor i deras parlament. Il y a 25% de femmes dans leur parlement. Och vi har ju den här veckan hört hur man har infört ytterligare fruktansvärt hårda lagar mot aborter i Nous avons tous suivi la loi qui se débattait dans leur parlement pour abortion in English. Avortement, oui, merci. Pour l'avortement. Vi fick höra här av Jean i början om det sexuella våld som kvinnor utsätts för i konflikter. Nous avons suivi aussi comment la femme est utilisée comme élément sexuel dans des conflits. Och detta har ju ständigt varit ett vapen som har använts i krig. Cela a été utilisé comme une arme dans la guerre, pendant la guerre.
Och vi ser det hända nu när Ryssland har gått in i Ukraina. Nous pouvons aussi voir cela quand la Russie a attaqué l'Ukraine. Och det drabbar inte bara folket i Ukraina-kriget, utan det drabbar hela omvärlden. Les conséquences n'est pas seulement pour le peuple ukrainien, mais aussi les autres au monde. Matbristen är överhängande och svälten har redan börjat öka. La manque de nourriture a commencé par-ci par-là. Och som vanligt är det kvinnor och barn som drabbas värst. Et souvent c'est le moment et les femmes et les enfants qui souffrent beaucoup. För oss är det självklart att vi ska ta emot människor som flyr från krig. Pour nous, c'est très important de recevoir les gens qui ont fui la guerre. Men det får inte ske på bekostnad av världens mest fattiga. Mais cela ne doit pas se faire pour l'intérêt du pays et au détriment des peuples pauvres, des autres qui sont pauvres. Och det var fruktansvärt att höra regeringen säga att vi kommer dra ner det svenska biståndet med nästan 20%. C'était difficile d'écouter que la Suède allait diminuer les assistances sociales de 20%. Projekt som redan har inletts för att motverka kvinnlig könsstympning. Le projet qui avait commencé pour l'incision de la femme, c'est ça, oui. Ouais. L'incision de la femme. Projekt för att stötta kvinnor som behöver vård efter att de har utsatts för sexuellt våld som vapen. Le projet pour soutenir les femmes qui ont subi des conflits, des armes. Projekt för att stärka kvinnors egenmakt så att de vågar ta plats i den politiska sfären. Le projet de renforcer la femme et de prendre la place dans la politique. Har Sverige brutit. Et la Suède a stoppé tout cela. Och det kan vi på inget sätt stå bakom som vänsterpartister. Nous, les gens de gauche, on ne peut pas soutenir cela. Men här i Sverige, precis som i resten av världen, så drabbas vi kvinnor dagligen av det patriarkala förtrycket. Dans le monde entier, la femme souffre chaque jour. Vi har sämre löner, vi har mindre makt, vi får sämre vård. Nous n'avons pas le pouvoir. Plus att vi oroar oss över det manliga våld som vi eventuellt kommer utsättas för. Aussi, nous craignons l'homme, le pouvoir de l'homme que nous vivons avec jour au jour. Det yttersta sveket mot oss kvinnor, det ser vi när vi kollar på medellivslängden. Et ce qui est décevant, c'est quand on regarde l'espérance de vie. Medellivslängden ökar för alla grupper i Sverige. L'espérance de vie augmente dans tous les groupes de gens ici en Suède. Men inte för kvinnor med låga inkomster. Mais pas pour les femmes qui touchent moins. Deras medellivslängd minskar. Leur espérance de vie diminue. Och vilka kvinnor är det? Et quelle est ces femmes-là? Det är mina grannar. C'est mes voisins. Det är de som bor mer trångbott än andra. Et c'est ces femmes-là qui habitent dans des maisons à cabrer ensemble. Som har de tyngsta jobben. Et qui travaillent dans des travaux difficiles. Som oroar sig för att deras barns utbildning är sämre än andra barns som bor i så kallade finare områden. C'est eux qui craignent que leurs enfants n'aient pas des éducations qui sont vraiment bien que les autres enfants qui habitent dans les endroits un peu mieux placés. Och därför behöver välfärden utvecklas med fler anställda. C'est pour cela nous croyons qu'il faut développer et amener beaucoup de travailleurs. Därför behöver vi bygga fler hyresrätter med billiga hyror. Nous avons besoin de construire beaucoup de maisons avec des loyers moins chers.
Och därför måste vi satsa på en jämlik skola där alla barn har lika möjligheter att nå sina drömmars mål. Avoir des écoles là où tous les enfants ont le même droit et tous les enfants peuvent atteindre leur niveau. Jag är politiker och skulle kunna prata hur länge som helst. Je suis politicien, je pouvais parler pendant la journée. Men jag vill avsluta med att säga att jag är så glad för att Azov anordnar den här möjligheten. Je vais terminer en disant que je suis content qu'Azov avait préparé cette occasion. För vi måste prata om problemen med patriarkatet. Parce que nous avons l'obligation de parler ce qui concerne le patriarcat. Vi måste diskutera fram lösningar. Il nous faut discuter cela ensemble. Och hitta sätt att samarbeta så att vi kan få slut på det här patriarkatet en gång för alla. Tack så mycket. Merci beaucoup. Tack så mycket, Jasmin. Just nu vi har fått en hälsning från Bryssel.